Jag tror det var att man såg upp till de som stod i DJ-båset. Då såg man, då tänkte man, det där skulle ju vara cool idé. Det skulle vara kul. Det var 8 år sedan som den semmelälskande och läspande detektiven dök upp som populär adventskalender. Och vi kunde följa hans försök att fånga den lömske ärkeskurken Ville Vessla. Nu ser de här igen och vi har bokat tid ett antal lördagar framöver hos just privatdetektiv Ture Sventon.